Nu ska det handla om annan sport och lite tråkiga nyheter faktiskt. Det ska handla om sexuella trakasserier i fotbollens värld. Precis. Fotbollskanalen har nämligen gjort en enkät med spelare i samtliga 2017 års allsvenska lag på damsidan. Och den larmar om en stor problematik inom svensk fotboll. Fotbollskanalen har gjort en omfattande enkät med spelare från samtliga 12 klubbar som spelade i damallsvenskan förra året. Totalt har 53 spelare svarat. Av dessa uppger 34%, alltså över en tredjedel, att de utsatts för sexuella trakasserier eller kränkningar när de representerat sin klubb eller sitt landslag. I mer än hälften av fallen handlar det om oönskade fysiska närmanden. Fotbollskanalens enkät visar också att nästan en tredjedel av de svarande har kränkts eller trakasserats av en person i samma förening som spelaren tillhörde vid tillfället. Och det är nästan uteslutande män som ligger bakom. Enligt enkäten 94%. Ja, fruktansvärda siffror. Man skäms helt enkelt när man ser det där. Jag säger god morgon till Emma Helin, fotbollsspelare i Djurgården, och till Olof Lund från Fotbollskanalen som alltså gjort den här undersökningen. Ja, Emma, är du förvånad över det här resultatet? Nej, det skulle jag tyvärr inte säga att jag är. Nej. Vad har du sett då? Erfarenhet under de här åren? Ja, men jag har ju spelat fotboll sedan jag var 6 år, så ja, jag har sett och upplevt mycket som det ser ut i samhället, så jag är inte förvånad att fotbollsvärlden skulle vara ett undantag. Mm. Men pratar ni om det? Ja, men mer och mer tror jag. Jag tror att man många gånger vill undvika att prata om sånt och försöka vara där och spela fotboll, men nu har det väl kommit så långt att det går inte att inte prata om det. Nej. Äntligen. Ja. Ja, det är på tiden. Men så har det inte alltid varit, kan jag tänka mig. Nej. När du har varit med om saker som du känner att det här är över gränsen, hur har du hanterat det då? Men i tidigare åldrar, när jag var yngre, så tror jag kanske att det är så normaliserat som kvinna att man bara försöker förbise det och kanske är rädd hur klubben skulle hantera det om man tar upp det. Men nu efter de här rörelserna så tror jag att man kanske känner att man kan ta upp saker och ting. Och jag gjorde det senast jag var med om det, och då gick det lite bättre. Så jag hoppas att vi är på väg någonstans. Mm. Olof, du har ju bevakat fotboll länge och ni står bakom den undersökningen. Alltså, vad tänker du om de här resultaten? Nej, men tyvärr är det ju någonting man lite förväntar sig. Jag menar, om inte annat så lärde vi oss väl väldigt mycket av höstens MeToo-rörelse, att det här är något som finns på alla ställen. Och varför skulle fotbollen, som är den största folkrörelsen, vara fredad? Snarare tvärtom. Och det är ju tyvärr så att män dominerar både på här sidan och på damsidan. Så därför är det inte heller jätteöverraskande att det är män som kanske står för det här. Mm. Men om vi ska prata lite om tysthetskulturen i det här, hur stor är liksom medvetenheten? Vad är din bild av det, Irma? Hur många förstår vad det är som pågår? Ja, men jag tror att de flesta kvinnor och tjejer förstår vad som pågår. Och att man har varit ganska medveten om det sedan man växte upp och blev ganska van vid sådana här saker. Men ja, det känns ju som att det är på tiden att det lyfts så att män kan börja prata om det också, så att de förstår vad det är som försiggår. Mm. Men klubbar, Olof, då, klubbarna och förbundet då, också två mäktiga parter i det här. Liksom, vilket ansvar tar de, tycker du? Ja, men för det första måste man ändå säga så att även om man kan tycka att klubbarna är stora, så är det rätt små organisationer i grunden. Och man kanske inte har den kraften, man har inte medvetenheten. Därför att detta har varit en del av en kultur som är svår att förändra. Jag menar, den har ju funnits på fler ställen än i fotbollsklubbar, det vet ju vi. Ja, liksom. Så att, jag menar, och att man börjar prata om det. Och de har inte kanske haft de resurserna, man har inte vågat ta upp det. Så att det här leder ju till detta, så att det leder till att förbundet kanske kan agera och stötta klubbarna, hjälpa klubbarna. Hur ska man hantera det? Därför att jag tror inte att det finns någon vana och inte alltid resurser heller att ta hand om. Mm. Och för att, jag menar, klubbarna på damsidan, de är ju mycket mindre och har inte alls lika mycket folk som arbetar med alla saker heller. Men tror du att det här är vändpunkten nu då? Ja, men det är lite som Olof säger, att det här är ju, det är inte bara i fotbollsvärlden, utan Nej. Det är ju strukturella problem som vi har i samhället. Så bara liksom tas upp och vi börjar prata om det, så hoppas jag att det leder någonstans. För Olof, du var inne på resurser, för jag tänker i många av de mindre klubbarna också så finns det inte så mycket folk som hjälper till och tränar och så vidare. Och kommer så här grejer man upp och folk får gå? Ja, och jag tror också att man hamnar kanske i ett beroendeförhållande, eller man liksom, beroende på vad personerna är i klubben. Man kanske inte vill skada klubben. Man kanske inte skada sin egen karriär. Alltså, det finns så många övervägande. Kanske är man spelare och lite yngre. Eller
på det sättet gör att det inte är helt lätt. Däremot tror jag nu att man blir mer medveten om det. Man pratar om det, vi pratar om det. Då tror jag att man, det är mer okej att säga att ja, men det här hände, eller han sa, eller hon sa så. Så jag tror att det kommer rulla på, men det är ju klart att det är sorgligt att det har varit så här. Extremt sorgligt förstås. Mörka siffror. Irma, vad tycker du att klubbarna kan göra mer och förbundet för att hjälpa de som utsätts? Jag tror att vi måste börja prata om de här problemen först och främst. För jag upplever inte att det har funnits någon tendens till det tidigare, men nu känns det som att det lyfts lite grann i varje fall. Så jag tror att vi behöver börja prata om det så att man vet att det är okej att berätta vad som sker, hur litet eller stort det än är. Mm. Och ibland att bara frågan lyfts kan ju göra enormt mycket. Mm. Tack snälla för att ni kom hit båda två. Vill ni läsa mer om den här undersökningen så finns den alltså på fotbollskanalen.se som står bakom de här viktiga och skrämmande siffrorna.